välkomna till vårens sista Apologia Live. Jag heter Martin Helgesson, arbetar för Apologia, och om Apologia är nytt för dig så arbetar vi med kristen apologetik, nämligen att, eller det vill säga att förklara och försvara kristen tro. Kvällens ämne i begynnelsen. Det handlar om att läsa och på rätt sätt förstå Bibelns allra första kapitel. Ett av de allra mest välkända såklart i hela Bibeln. Första Mosebok kapitel 1, där vi läser om hur Gud skapade himmel och jord. Hur ska vi förstå den här texten? Vad är det som kännetecknar den? Hur läser vi den på allra bästa sätt? Stefan Gustafsson, Apologias direktör, ska hjälpa oss med det. Så här kommer han, och jag lämnar över till dig, Stefan, och så efter Stefans presentation så får ni vidare instruktioner för hur ni kan skicka in frågor som vi tar upp och pratar om. Ja, men vad trevligt att få vara med här och få möta er på det här sättet. Jag ser fram emot samtal efteråt. Det finns förstås möjlighet till frågor och kommentarer och invändningar och så efteråt. Vi ska ge oss i kast med en text som har haft helt avgörande betydelse för kristen tro, för den kristna kyrkan och också för vår kultur. Och som är en text som man har diskuterat i tusentals år, som har ett alldeles solklart och självklart budskap, men som också har öppningar in mot en mängd olika intressanta frågeställningar. Så jag hoppas att vi ska få en intressant kväll tillsammans om Första Mosebok kapitel 1. Och jag vill förstås dela en PowerPoint med er. Så, hur ska vi förstå Bibelns första kapitel? Vi ska alldeles strax läsa kapitlet, men låt mig få börja med ett par liksom ingångar till hur vi ska tänka kring textläsning. Jag börjar med ett citat från C.S. Lewis. Han var inte bara apologet och barnboksförfattare och science fiction-författare och så. Han var ju litteraturvetare till sin profession, en av sin samtids allra främsta. Och han skriver så här på ett ställe: den främsta kvalifikationen för att bedöma varje form av hantverk, från en korkskruv till en katedral, är att veta vad det är, vad det var avsett att göra och hur det är tänkt att användas. Och det gäller ju också texter. Att försöka förstå vad är det för slags text. Och författaren, avsändaren, vad har den personen avsett att texten ska kommunicera och göra med mig som läsare, och hur är den tänkt att den ska användas? I en annan bok som handlar just om litteraturkritik så säger C.S. Lewis så här. Han talar om att närma sig ett konstnärligt verk, en text eller en tavla eller en skulptur. Och han tar exemplet med tavlan här och säger: vi sätter oss ner framför tavlan för att låta den påverka oss, inte för att vi ska påverka den. Det första krav som ett konstverk ställer på oss är att vi överlämnar oss. Titta, lyssna, ta emot, stå inte i vägen. Det är inte lönt att fråga först om verket framför dig förtjänar att vi överlämnar oss. För innan du har överlämnat dig kan du aldrig få svar på frågan. Och det gäller också stora litterära verk. Alltså att man måste i den mån man kan lägga sina egna fördomar om verket åt sidan och försöka ta in verket, att överlämna sig åt, i det här fallet, en text för att försöka förstå den. Och vi vet ju alla att det finns hur många möjligheter som helst att missförstå, och att det är ganska svårt att läsa texter, inte minst om de kommer från en annan tid och en annan kultur och finns på ett annat språk. Det finns ju många berömda exempel på det. Om vi tar författaren till texten som vi ska läsa idag, så har ju Mose
historiskt ofta framställs med horn. Det här är Michelangelos berömda marmorstaty av Mose. Och han har horn, vilket ju är mycket egendomligt. Vi förknippar ju det med den onda makten. Men det beror på ett missförstånd när det gäller en text som handlar om honom, nämligen Andra Mosebok kapitel 34, när Mose kommer ner från berget. Och då står där ett hebreiskt ord, karan. Och det kan betyda antingen horn eller ljus. Och i Vulgata, den tidiga latinska översättningen, så menade man att det ska nog betyda horn här. Och därför så i klassisk konst har Mose ofta horn. Mötet med Gud gav honom horn. Senare bibelforskning har ju blivit ganska övertygad om att det är ljus. Och det är ju det som vi är vana vid att läsa, att mötet med Gud gjorde att också Mose yttre förändrades, att hans ansikte strålade och han behövde därför hänga någonting för sitt ansikte. Så man behöver påminna sig om att det är en ganska krävande uppgift. Det betyder inte att den är omöjlig, men det finns en hel del fallgropar. Det har ju bibelläsare genom historien varit medvetna om. Augustinus skriver i en bok som handlar just om tolkningen av Första Mosebok. Han skriver flera intressanta saker. Han manar bland annat oss som läsare till ödmjukhet. Och han säger så här: i frågor som är oklara och långt bortom vår horisont, även sådant som behandlas i den heliga skrift, är olika tolkningar ibland möjliga utan att det påverkar tron vi har mottagit. I sådana fall bör man inte rusa in huvudstupa och fastslå en position så att, om ytterligare framsteg i sökandet efter sanningen med rätta underminerar denna position, även vi faller med den. Det skulle vara att kämpa inte för undervisningen i den heliga skrift, men för vår egen önskan att dess undervisning ska anpassa sig till oss, medan vi borde önska att vår undervisning är anpassad till den heliga skrift. Så vi kan ju försöka den här kvällen närma oss texten med en sån här ödmjukhet, att inte huvudstupa, rusa in i olika positioner när texten inte är alldeles klar. Och ni får väl utmana mig om ni tycker att jag går in i positioner för definitivt där det inte skulle finnas någon anledning att göra det. Jag vill också ta upp en annan fråga som har lite med de förväntningar vi har när vi närmar oss en bibeltext. Den som har läst i Bibeln är ju medveten om att det finns många uttryck som ju inte ska förstås som en bokstavlig naturvetenskaplig beskrivning av naturfenomen. Så Bibeln kan ju tala om jordens fyra hörn och kan tala om jordens pelare. Bibeln talar om solens och månens banor. Alltså istället för att det är jorden som snurrar runt sin axel, så är det solen som rör sig i en bana över jorden. Och Bibeln talar lite märkligt för oss om att Gud prövar hjärtan och njurar. Och det är alldeles uppenbart, och vi vet detta historiskt, att i antiken så hade man ingen förståelse för att hjärnan var den kroppsdel med vilken vi tänker, med vars hjälp vi tänker. Utan man uppfattade att det var hjärta och njurar som var det man tänkte och kände och valde med. Och det är inte så konstigt. Vi vet alla att magkänsla och vi vet att dystra tankar, det kan kännas liksom inte här uppe, utan det känns ju på andra ställen i kroppen. Och likadant med stor glädje. Och det här uttrycker ju författarna och ber Gud utransaka deras liv, och då är det hjärtan och njurar. Man kan ju tänka att det är bara att de bibliska författarna, de använder ett antropomorft och ett vardagligt språk när man utgår från bara den konkreta situationen. Men jag tror också man ska vara realistisk och säga att många av Bibelns författare också föreställde sig inte bara detta som uttryck, utan hade en bild av människan eller av solens bana som var på det sättet.
Gradvis har ju vi människor sedan förstått lite mer om förhållandet mellan solen och jorden. Och när det gäller hjärnan så är det ju en grekisk naturvetare, 400-talet före Kristus, som är den första som inser att den här konstiga svampen inne i skallen, man visste ju att hjärnan fanns, att det är med hjälp av den vi tänker. Det som blir lite slutsatsen av det jag har sagt här, det är den här lite provocerande tankegången. Och jag vet inte vad ni säger om det. Men det verkar inte som att Gud i sitt ord uppgraderar vår vetenskapliga förståelse av naturen. Alltså Gud hade ju lätt kunnat säga, by the way, det är jorden som snurrar runt sin axel. By the way, det finns någonting innanför pannbenet som är det ni tänker med. Men det verkar inte ha varit Guds intresse, utan det har varit upp till oss att förstå de här sakerna. Gud i sin uppenbarelse har fokuserat på andra saker som egentligen är mycket större problem för oss människor än att vi har en icke helt korrekt förståelse av planeternas inbördesförhållande eller var någonstans tänkandet är lokaliserat. Så för min del så förväntar jag mig inte att finna liksom uppgraderad naturvetenskaplig förståelse av naturen när jag läser Bibeln. Nu kan ju en del känna så här, ja, men det här är väl ändå att krångla till det, att liksom börja med såna här perspektiv på hermeneutik, alltså på tolkning. Är det inte rimligare att faktiskt bara ta Gud på orden? Jag hade ett samtal för en tid sedan med en person som tyckte att det enda rimliga är ju att läsa Guds ord rakt av och att läsa första Mosebok. Och exemplet som dök upp var, kan man inte läsa första Mosebok helt enkelt som vi läser en offert? Och så här, helt enkelt. Någon av oss vill ha en altan byggd och vi ber in en offert från ett byggföretag. Och det kommer in en offert som går ut på att dag ett så kommer vi att gräva. Vi jobbar mellan 7 och 16. Dag två monterar vi plintar. Dag tre, den bärande konstruktionen. Dag fyra, dag fem, dag sex. Och sen är det klart. Dag sju kan du vila på altanen. Och så föreställer sig den här personen då att altanen blir byggd. Och så går det 6000 år och altanen har ruttnat bort. Men den där offerten är det någon som hittar. Och det är klart om 6000 år senare kanske man inte vet vad en plint är eller så. Men man kan ju fortfarande förstå att här var ett byggnadsprojekt som skedde 6 dagar i rad och sen var altanen färdig. Är det inte helt enkelt så vi ska läsa första Mosebok, kapitel 1? Jag är inte helt övertygad. Jag är inte helt begeistrad i den här bilden. Jag ska försöka visa varför jag inte är det. Varför det inte är, man kan inte gå så snabbt och säga bara att den logiska förklaringen på den här offerten är att man har jobbat i 6 dagar och sen var det färdigt. Och den mest logiska läsningen, den mest rimliga läsningen är att vi läser 6 dagar och sen var skapelsen färdig. Det finns ju ett känt uttryck som det ligger väldigt mycket i. Läs som det står, gör som det står, då blir det som det står. Det är ett sätt att uppmuntra den kristna lärjungen att ta Gud på orden, att praktisera den kristna tron och förvänta sig att Gud står vid sina löften. Och som liksom en generell inställning så delar jag ju den helt och hållet. Men det funkar inte att ta Bibelns väldigt många olika utsagor på det naiva och enkla sättet. Och här är en skämteckning som jag tycker är lite rolig. Du måste läsa Bibeln bokstavligt eller inte läsa den alls. Och då är församlingsmedlemmarna lite smartare här än självaste pastorn. Och vi kan se bara en mening i den text vi ska läsa alldeles strax. På den dagen vilade Gud. Det är ju faktiskt ingen kristen som läser den bokstavligt. Alltså att Gud var trött och behövde vila sig. Att Gud la ner sitt arbete och vilade sig. Gud behöver inte vila, behöver inte förnyas, behöver inte ta ett steg åt sidan efter en intensiv arbetsvecka.
det betyder inte det helt bokstavliga som vi skulle säga att på den dagen vilade sig den och den människan. Utan vi förstår att vi behöver tolka det här uttrycket och lägga in någonting mer än bara den bokstavliga betydelsen som uttrycket har när det används om en människa. Jag ska komma till den delen. Nu så. Man kan ju inte ha en kväll om första Mosebok och första Mosebok 1 utan att läsa texten. Så jag tänker helt enkelt att vi ska läsa kapitlet och sen ska jag försöka dela några perspektiv på texten. Man kan ju notera bara i förväg här att den här texten har nästan som ett transcendent perspektiv. Det berättas liksom utifrån någon utifrån berättar om hur allting i den här världen blev till. Det är liksom ett globalt perspektiv, hela jorden, det är ett principiellt perspektiv. Det finns ingen Adam och Eva, inga individer. Det finns ingen direkt koppling till den fortsatta historien i det här kapitlet. Det finns ingen konkret plats på jorden. Allt det där är ju annorlunda i kapitel 2. Men här är det den här stora, stora bilden. Och den principiella perspektivet. Och då står det så här. I begynnelsen skapade Gud himmel och jord. Jorden var öde och tom, djupet täcktes av mörker och Guds ande svepte fram över vattnet. Gud sade, ljus bli till. Och ljuset blev till. Gud såg att ljuset var gott och han skilde ljuset från mörkret. Gud kallade ljuset dag och mörkret kallade han natt. Det blev kväll och det blev morgon. Det var den första dagen. Gud sa det, i vattnet ska ett valv bli till och det ska skilja vatten från vatten. Och det blev så. Gud gjorde valvet och skilde vattnet under valvet från vattnet ovanför valvet. Gud kallade valvet himmel. Det blev kväll och det blev morgon. Det var den andra dagen. Gud sa det, vattnet under himlen ska samlas till en enda plats så att land blir synligt. Och det blev så. Gud kallade det torra landet jord och vattenmassan kallade han hav och Gud såg att det var gott. Gud sa, jorden ska ge grönska, fröbärande örter och olika arter av fruktträd med frö i sin frukt ska växa på jorden. Och det blev så. Jorden frambringade grönska, olika arter av fröbärande örter och olika arter av träd med frö i sin frukt. Och Gud såg att det var gott. Det blev kväll och det blev morgon. Det var den tredje dagen. Gud sa det, på himlavalvet ska ljus bli till och det ska skilja dagen från natten och utmärka högtider, dagar och år. Det ska vara ljus på himlavalvet och lysa över jorden. Och det blev så. Gud gjorde de två stora ljusen, det större ljuset till att härska över dagen och det mindre till att härska över natten. Och han gjorde stjärnorna. Han satte ljusen på himlavalvet att lysa över jorden, att härska över dag och natt och att skilja ljus från mörker. Och Gud såg att det var gott. Det blev kväll och det blev morgon. Det var den fjärde dagen. Gud sa det. Vattnet ska vimla av levande varelser och fåglar ska flyga över jorden under himlavalvet. Gud skapade de stora havsdjuren och alla olika arter av levande varelser som vattnet myllrar och vimlar av och alla olika arter av fåglar. Och Gud såg att det var gott. Gud välsignade dem och sa, var fruktsamma och föröka er, uppfyll sjöar och hav och på jorden ska fåglarna föröka sig. Det blev kväll och det blev morgon. Det var den femte dagen. Gud sade, jorden ska frambringa olika arter av levande varelser, boskap, kräldjur och vilda djur av olika arter. Och det blev så. Gud gjorde de olika arterna av vilda djur, boskap och markens kräldjur. Och Gud såg att det var gott. Gud sa, vi ska göra människor som är vår avbild, lika oss. Det ska härska över havets fiskar, himlens fåglar, boskapen, alla vilda djur och alla kräldjur som finns på jorden. Gud skapade människan till sin avbild. Till Guds avbild skapade han henne. Som man och kvinna skapade han dem. Och Gud välsignade dem och sa till dem, var fruktsamma och föröka er. Uppfyll jorden och lägg den under er. Härska över havets fiskar och himlens fåglar och över alla djur som myllrar på jorden. Gud sa, jag ger er alla fröbärande örter på hela jorden och alla träd med frö i sin frukt. Detta ska ni ha att äta.
Åt markens djur och himlens fåglar, åt den som krälar på jorden, allt som har liv i sig, ger jag alla gröna örter att äta. Och det blev så. Gud såg att allt som han hade gjort var mycket gott. Det blev kväll och det blev morgon. Det var den sjätte dagen. Så fullbordades himlen och jorden och allt vad där finns. Den sjunde dagen hade Gud fullbordat sitt verk. Och han vilade på den sjunde dagen efter allt han hade gjort. Gud välsignade den sjunde dagen och gjorde den till en helig dag. Ty på den dagen vilade Gud sedan han utfört sitt skapelseverk. Så lyder Herrens ord, får man lust att säga. Så är det. Okej, då har vi läst texten. Och ni kan, jag kommer fortsätta att jobba med den här välkända texten. Där det ändå finns så mycket som är lätt att missa eller hoppa över. Jag kan ju börja med att säga att vi är väldigt tacksamma för de som har gjort kapitel- och versindelning i Bibeln. Vi har ju en enorm nytta av det. Men man kan också konstatera de gjorde ett fiasko med första kapitlet. Därför att kapitel 1 går ju in till kapitel 2, vers 3. Skapelseveckan slutar ju där. Så det borde man ha gjort annorlunda. Om man då tittar på den här texten vi har läst, så har den ju en början. I begynnelsen skapade Gud himmel och jord. Men då är inte allt skapat färdigt, utan jorden är öde och tom. Men Gud har skapat himmel och jord. Och sen så följer den långa texten. Och så finns det en avslutning. Så fullbordades himlen och jorden och allt vad där finns. Så. Det som från början var öde och tomt har nu fullbordats så att den färdiga skapelsen finns till. Detta har skett genom 10 ord ifrån Gud. Det är något som redan man uppmärksammade i Talmud. 10 gånger står det Gud sa det. Världen har skapats genom 10 ord ifrån Gud. Det är så världen har blivit till. Den kommer från en intelligens, ett medvetande, logos, ordet. Och genom 10 ord har världen skapats. Det är inte en slump att författaren har valt att strukturera texten utifrån 10 ord. Vad är det vi som läsare ska tänka på? Det finns ju ett annat ställe med 10 ord. Notera att i Gamla testamentet så kallas det inte för de 10 budorden, utan det kallas för de 10 orden. 5 Mosebok kapitel 4, 13 och 5 Mosebok kapitel 10, 14, de 10 orden. Alltså den Gud som har skapat världen genom 10 ord är den som vägleder människan i sitt förbund genom de 10 orden. Men dessutom är det så att de här 10 orden, de följer ju inte bara rakt på varandra, 10 stycken i en rad. Utan de är ju strukturerade på det sättet att det i grunden är 7 ord som är befallningar. Som är 7 varde, om vi tar den gamla översättningen. Moderna svenska översättningar döljer det där lite grann. Om ni tittar i engelska översättningen så kan ni se att det står 7 stycken let there be. Och sen är det 3 andra ord. Låt oss göra människan, var fruktsamma och föröka er och se jag ger till er. Men i grunden så är det är 10 ord som har skapat världen. 7 av de orden är befallningar från Gud som gör att världen blir till. Det här att talet 7 finns med, det kommer att återkomma. Så Gud sa, och sen finns det en refräng efter varje gång han har sagt någonting. Det blev kväll och det blev morgon, det var den första dagen, andra dagen, tredje dagen, fjärde, femte, sjätte dagen. Och sen markeras det den sjunde dagen. Och notera, här bryts mönstret. Här finns det inte morgon, kväll och morgon. Och istället så nämns den sjunde dagen 3 gånger. Och vi kommer att komma tillbaka till den särställning som den sjunde dagen har. Men det är verkligen markerat jämfört med de andra dagarna. Så.
Skapelsen är strukturerad utifrån 7 dagar, där den 7:e dagen har en särställning. Ingenting sägs ju om vad är förhållandet mellan den där introduktionen, i begynnelsen skapade Gud himmel och jord, och att Gud började tala och säga sitt ord. Och ingenting sägs vad hände efter den 7:e dagen. Det lämnas öppet. Det är ju heller ingenting som sägs, i alla fall uttalat, att dagarna följde direkt efter varandra. Det är kanske den mest naturliga läsningen. Jag bara lyfter fram att det sägs ingenting. Det sägs att det var den 1:a dagen och sen var det den 2:a dagen. Men det kan ju ha hänt saker och ting däremellan. Okej, Gud sa det. 7 dagar. När Gud då talar världen till existens, så ser han på det som han har skapat. Han såg att ljuset var gott. Och sen följer det. Han såg att det var gott, såg att det var gott, såg att det var gott, såg att det var gott. 7 gånger sägs det att det var gott. Den sista gången sägs det ju som en helhet. Allt var mycket gott. Men notera en lite konstig sak här. Vad hände den 2:a dagen? Varför var det inte gott? Var Gud inte nöjd med det han hade gjort den 2:a dagen? Jo, det var han alldeles säkert. Det var Gud som gjorde det ju. Det har att göra med att författaren vill att det ska finnas 7 påståenden. Det var gott. Så han väljer helt enkelt att hoppa över en. Han bryter mönstret. Och det här blir ju ett sätt för författaren att tvinga läsaren att sätta igång och räkna. Och det gör ju att 7-talet blir väldigt liksom starkt markerat. Ja, Gud ser på det han har skapat och ser att det är gott. Det sägs också, Gud sa det. Och som en följd av att Gud säger någonting så sker det någonting. Och ljuset blev till och det blev så, och det blev så, och det blev så, och det blev så. Det uttrycket finns 7 gånger. Och det blev så. Det är klart, när Gud säger någonting så blir det ett resultat. Men igen, vad hände den 5:e dagen? Gud sa, och där står inte att någonting blev. Varför finns där inget och det blev så? Igen, därför att författaren vill ha 7 stycken. Det blev så. Här har ni den hebreiska texten, delar av det 1:a kapitlet. Och det är en hel orgie i 7-tal. Det är ett fullständigt mästerverk när det gäller att väva in 7-talet i texten. Här är den 1:a meningen. Bereshit bara Elohim, så börjar de 3 första orden. Den 1:a meningen, Bibelns 1:a mening, har 7 hebreiska ord. Antalet bokstäver i den meningen är 28, alltså 7 gånger 4. De 1 3 orden, Bereshit bara Elohim, har 14 bokstäver, alltså 7 gånger 2. De sista 4 hebreiska orden, himlen och jorden, har 14 bokstäver, alltså 7 gånger 2. Det 4:e och 5:e ordet har tillsammans 7 bokstäver. Det 6:e och 7:e ordet har tillsammans 7 bokstäver. De 3 nyckelorden, Gud, himlen, jorden, har tillsammans 14 bokstäver. Antalet bokstäver i de 4 övriga orden är också 14. Det här är bara 1:a meningen. Och det fortsätter i 1 Mosebok kapitel 1. Hur många ord tror ni det är i vers 2? Det är 14 ord, alltså 7 gånger 2. Och sen tittar man på hur många gånger står ordet land. Det står 21 gånger 3 gånger 7. Hur många gånger står ordet himmel? Det står 21 gånger 3 gånger 7. Hur många gånger står Gud? 35 om jag minns rätt. Allt är delbart med 7. Den som har jobbat allra mest med det här är en judisk-italiensk GT-forskare som för många år sedan nu gav ut en kommentar till 1 Mosebok där han går igenom hela det här överdådet av siffran 7. Och han skriver, to suppose that all these appearances of the number 7 are mere coincidence is not possible. This numerical symmetry is the golden thread that binds together all the parts of the section. Ta
Talet 7 står ju för fullhet, helhet. Det fullkomliga är ett hebreiskt tänkande. Och det är så man vill beskriva det som kommer från Gud, Guds skapelse. Det här säger ju någonting om vad det är för sorts text. Om man skriver rimmad poesi, då räknar man ju stavelser och man lyssnar på ljudlikheten i sista ordet på raden eller sista ordet på varannan rad. Och det ska rimma då ljudmässigt. Och det ska vara en viss rytm, så orden måste ha en viss betoning och ett visst antal stavelser. Så är det ju om man skriver på hexameter, så ska det vara en viss rytm. Då jobbar man ju med sin text på ett fullständigt annorlunda sätt än om man skriver en vanlig historisk redogörelse. Texten kan ju fortfarande innehålla historiska sanningar, kan fortfarande vara baserad på fakta, men det är ju en annan sorts text. Och därför är det fullständigt omöjligt, menar jag, att läsa Första Mosebok kapitel 1 som en offert. Som en, bara någon sorts saklig faktabeskrivning. Det är någonting väldigt, väldigt mycket mer. Författaren har på ett fullständigt genialt och häpnadsväckande sätt skapat en text där siffran 7 finns som ett underliggande budskap i nästan varenda mening på olika sätt. Det är den gyllene tråden som binder samman hela kapitlet. Det här måste man ta på allvar när man vill försöka förstå vad är det här för slags text. Man kan också se att de här 7 dagarna, de 6 dagarna med skapelse och den 7:e dagen, de har ju en inneboende struktur på det sättet att det börjar med att det är öde och tomt och så blir fylls skapelsen med ordning, med liv, med distinktioner. Den har de 6 dagarna, de 6 skapelsedagarna har också en inbördes struktur på det sättet att Gud börjar dag 1 med att skapa ljuset och kallar ljuset för dag och mörkret för natt. Och det som får oss är tiden blir en verklighet. Dag 2 så separerar Gud himmel och hav, vattnet är ovan, fästet och vattnet här nere. Och rummets dimensioner, liksom som vi lever i, blir verkliga. Och så låter Gud hav och land skiljas, separeras åt på jorden och växtligheten blir till på jorden. Sen kommer dag 4, 5 och 6 och då motsvaras då på det sättet att dag 4, då befolkar Gud det utrymmet som han, eller den sfären som han har skapat tidigare. Så att nu kopplas ljuset och dag och natt till solen och månen och stjärnorna. Och de ska reglera tiden för oss på jorden. Dag 5 är ju kopplat till dag 2 som handlar om himmel och hav, nu befolkas himmel med fåglar och havet med fiskar. Och dag 6 är ju kopplat till dag 3 med land och växter. Nu så kommer skapa Gud djur och människor som ska leva på land och som ska som får sin föda från växterna. Den här inneboende strukturen har bibelläsaren noterat sedan mycket lång tid tillbaka. Redan Augustinus noterade ju att det är svårt att läsa hela skapelseveckan strikt kronologiskt därför att dag och natt finns från dag 1 medan solen som är det som reglerar dag och natt för oss är på plats först dag 4. Så det är ett av Augustinus argument för att man kan inte läsa texten som om den är en bokstavlig och enbart kronologisk text om skapelsen. Just det, så dag 1 och dag 4 där finns en koppling, tematisk koppling, dag 2, dag 5, dag 3 och dag 6. Om vi då
gå till dag 7, för den fanns ju inte med här på den förra sliden. Dag 7. Den sjunde dagen hade Gud fullbordat sitt verk och han vilade på den sjunde dagen efter allt han hade gjort. Gud välsignade den sjunde dagen och gjorde den till en helig dag. På den dagen vilade Gud sedan han utfört sitt skapelseverk. Tre gånger nämns den sjunde dagen. Det finns ingen afton och morgon. Tre gånger nämns den sjunde dagen. Varje gång i en mening med 7 hebreiska ord. Så det finns 3 meningar som talar om den sjunde dagen. Och alla 3 meningarna innehåller var för sig 7 hebreiska ord. Och det här är ett sätt för författaren att stryka under den sjunde dagen. Och här måste jag säga att jag själv, när jag har undervisat de första Mosebok, inte har gjort fullt rättvisa åt den sjunde dagen. Det är alldeles uppenbart att människan är skapelsens höjdpunkt. Alltså av det som Gud låter bli till, så är ju människan skapelsens krona. Det är vi som skapas till hans avbild, som får uppdraget att lägga jorden under oss. Och vi är särskilda från allting annat Gud har skapat. Vi är fortfarande skapade och små, beroende som allting annat av Gud. Men vi har en särställning i vår status och i vår relation och vårt ansvar till Gud. Så människan är skapelsens höjdpunkt. Men Guds vila den sjunde dagen är textens höjdpunkt. Det är det som allting förs fram emot. Det är inte bara någon sorts stilla avslutning efter att människan har skapats. Utan det är den verkliga höjdpunkten i texten. Och här tror jag det är saker som vi från vår horisont har väldigt svårt att förstå. Om jag visar den här bilden så kommer ni allihopa att tänka, jaha, evolutionsteorin. För vi vet hur man ska liksom, i vår kultur, hur en sån här bild tolkas. Trots att här finns ju ingenting om evolution. Här är bara en massa djur uppradade, olika djurformer som är efter varandra. Men vi har ju en mönsterbild som vi har fått från vår kultur, hur man ska förstå det här. Så det behöver inte stå evolution. Ni tänker det av er själva. Poängen med detta är inte att vi nu ska diskutera evolutionen. Utan precis det som ni just nu upplevde, att ni kommer att tänka på evolution utan att det står ett ord om evolution, gäller om den sjunde dagen. Det är nämligen för människor i antiken som läser den texten. Det är alldeles solklart vad det handlar om, trots att själva det handlar om inte är uttryckligen sagt i texten. John Walton, som är GT-forskare i Wheaton, Chicago, som skriver väldigt intressant. Jag håller inte med honom i allt han skriver, men han skriver många intressanta saker. Och här tror jag att han har alldeles rätt. Han säger så här: "The role of the temple in the ancient world is not primarily a place for people to gather in worship like modern churches. It is a place for the deity, its sacred space. It is his home, but more importantly, his headquarters, the control room. When the deity rests in the temple, it means that he is taking command, that he is mounting to his throne to assume his rightful place and his proper role." Och han visar ett antal exempel hur det här fungerade i antiken i de omgivande folken runt Israel. Och så skriver han: "The position that I have proposed regarding Genesis 1 may be designated the cosmic temple inauguration view. This label picks up the most important aspect of the view, that the cosmos is being given its function as God's temple, where he has taken up his residence and from where he runs the cosmos. This world is his headquarters. The account can then be seen to be a 7-day inauguration of the cosmic temple, setting up its functions for the benefit of humanity, with God dwelling in relationship with his creatures." Alltså den sista dagen visar att Gud, genom att låta den här skapelsen bli till, har skapat ett tempel. Och nu intar han sin rättmätiga plats i det templet. För att nu finnas i sin skapelse och leda skapelsen.
Och det är ju för övrigt det som vi sen ser i kapitel 2, hur Gud vandrar bland människorna. Det här synsättet, det finns ju på andra ställen, där till exempel Jesaja, och det finns på ett antal ställen i Saltaren. Så säger Herren: himlen är min tron och jorden är min fotapall. Varför ett hus kan ni bygga åt mig? Varför en viloplats? Allt detta har mina händer gjort, allt detta är mitt. Alltså, jag behöver inget fysiskt tempel, för hela kosmos är mitt tempel. Nu är ju problemet, som Bibelns fortsättning visar, att någonting har hänt i den här världen. Men det ursprungliga var att Gud intog sin plats i den här skapelsen som sitt tempel. Och då ska jag avrunda det här och säga min förståelse av Första Mosebok 1. Och det finns ju många saker vi inte har tagit upp som finns i texten. Men utifrån det jag har tagit upp här så ser jag på Första Mosebok 1 som en artistisk och litterär, och när det gäller stämningen, en högstämd text. Det är inte renodlad poesi, det är inte renodlad liturgisk liturgi, men det drar åt det hållet. Och framförallt så är det en konstnärlig text. Det är inte vanlig historisk prosa. Det går absolut inte att jämföra med Första Mosebok 12 och det som sen fortsätter om Abraham och sen patriarkerna och sen med uttåget ur Egypten och så vidare. Det här är en annan sorts text. Perspektivet i texten är teologiskt. Och jag tror inte att man ska söka efter så mycket naturvetenskaplig uppdatering. Utan det som är huvudfokus här är att sätta fram monoteismen, tron på den enda guden som är den som har skapat allt som finns, och sätta fram det i kontrast till de omgivande folken, där det alltid är många olika gudar, där det alltid startar i kaos, inte i det lugnet som Första Mosebok börjar med, där i de andra texterna det onda finns med från början, medan den här texten är allting gott. Och där Gud är, Israels Gud, är den suveräne skaparen av allting. Så jag tror att det är, när jag ser det som en artistisk text med ett fantastiskt teologiskt perspektiv om Gud och vad det är han har gjort, och där kommer människan in som ett viktigt budskap, att vi är skapade till hans avbild. Det finns en australiensisk historiker och apologet som heter John Dixon. Han har skrivit en bok som heter The Doubter's Guide to the Bible. Och han säger så här. Och det handlar om hur ska vi förstå Första Mosebok kapitel 1. Den här kombinationen av litterära stilgrepp i Första Mosebok 1 är mycket ovanlig och finns inte på detta koncentrerade sätt i historisk prosa på något annat ställe i Bibeln. Detta är alla överens om. Denna observation övertygar mig och många andra om att huvudpoängen för Bibelns skapelseberättelse inte är historisk eller naturvetenskaplig, men litterär, teologisk och filosofisk. Det är den djupare meningen som den ursprungliga författaren vill att vi ska fokusera på. Jag skulle gå så långt som att säga att även om naturvetenskapsmän nästa vecka bevisade att världen gjordes på bara 6 dagar för 6000 år sedan, skulle jag fortfarande hävda att det här är inte vad författaren till Första Mosebok kapitel 1 syftade på i sin inledande hyllningsdikt. Ja, han sätter upp det som en ganska skarp uppfattning. För min del så, jag är fullt medveten om att många kristna genom historien och många kristna ute i världen idag läser Bibelns första kapitel ganska bokstavligt. Jag har, som ni har förstått, blivit allt mer tveksam till om det verkligen är den bästa läsningen av texten. Det har jag inte blivit genom att lära mig någonting nytt om naturvetenskap. Utan jag har blivit mer tveksam till den bokstavliga läsningen av texten därför att jag har lärt mig ganska mycket mer om antikens värld och om Bibelns text. Och det har gjort att jag tänker att det är andra läsningar som är mer rimliga av den här texten, mer i samklang med vad författaren avsåg att kommunicera.
Okej. Okay. Första frågan kommer ifrån Leif. Vad vet man om tidpunkten när texten skrevs och författare? Ja, det kan man ha en bra diskussion om. Den tillskrivs ju traditionellt Mose, det heter ju första Mosebok. Samtidigt dyker Mose själv upp först i andra Mosebok, i det första kapitlet. Så han lever ju inte under den här tiden. Så om Mose är författaren så har ju han antingen tagit emot traditionerna om skapelsen och urhistorien och patriarkerna från sitt eget folk, sina föräldrar eller ledare i den judiska gemenskapen i Egypten, och sen under Guds andes inspiration skrivit ner det, alternativt att Gud har uppenbarat det för honom. Men vi har ingen information om det. Och jag kanske tänker att det naturliga är att tänka att han har tagit emot traditioner från sitt folk. Åtminstone är det ju det när det gäller patriarkhistorien, att de har bevarat det. Och han har tagit emot det och kunnat formulera det och varit vägledd av Gud när han gjorde det. Mose daterar man ju antingen till 1400 eller 1200 före Kristus. En del moderna teologer skulle säga då att texten är kanske mycket yngre och i sin slutgiltiga form har blivit till i samband med fångenskapen i Babel. Det är en ganska vanlig, lite mer liberal teologisk uppfattning om Moseböckerna. Jag har inte blivit speciellt övertygad om det, utan min grundhållning är att de går tillbaka till Mose. Sen har det kanske skett redigeringar eller uppdateringar och så, men jag räknar med att innehållet går tillbaka till Mose. Om jag får ställa en följdfråga, Stefan, spelar det någon roll, eller hur tänker du kring om Mose hade bara muntliga eller också skriftliga källor? Om det har traderats inom Israels folk, så att säga. Alltså i grunden inte jättestor skillnad. Spontant känslomässigt så tänker vi ju att skriftliga källor är alltid att föredra. Och det kanske det är. Inte minst om det är en skriftkultur och det finns skriftliga källor, så föredrar man det framför muntlig kultur. Men i kulturer som inte använder skrift så kan muntlig tradition vara väldigt, väldigt fixerad och vara väldigt säker. Så jag har svårt att göra en utvärdering av det. Som kristen är man ju övertygad om att oavsett om det här har förmedlats genom att någon vid något tillfälle, alltså, i något läge har det varit muntligt och sen har någon skrivit ner det. Och då är vi ju som kristna övertygade om att i den där processen så har Guds ande väglett det. Så att det blev precis det som Gud ville kommunicera, och det blev det som är rätt och sant. Så vi har ju en faktor till här, inte bara tillförlitligheten i muntliga traditioner, inte bara liksom noggrannheten i nedtecknandet från mänsklig sida, utan vi har ju en övertygelse om att Gud hade bestämt sig för att använda detta och att skrifterna har kommit till på hans befallning. Mm. Bra, tack. Okej, David ställer en fråga här. Finns det någon som helst spänning mellan första Mosebok 1 och evolutionsteorin? Den frågan skulle ju en hel del personer svara ja på. Men det beror ju på hur man då tolkar den. Den som läser det bokstavligt som 6 dagar, så är ju de tidsrymder som behövs för ett evolutionärt perspektiv, det är ju fullständigt uteslutet. Om min läsning är riktig, om man ska förstå det åtminstone någonting åt det hållet, så finns det ingenting principiellt i texten som utesluter att det har kunnat gå lång tid, att det har skett gradvisa processer. Och man ska ju notera, jag tar fram Bibel här, en sak som jag inte kommenterade, att det talas ju om att alltså Gud sa det och det blev till. Men vid 2 tillfällen
så står det att jorden frambringade. Alltså på Guds uppdrag så var det ändå jorden som frambringade. Det blev inte till liksom direkt övernaturligt, utan genom, intrycket är i alla fall, genom naturliga processer. Och ur ett kristet perspektiv så kan man inte göra en väldigt stark distinktion mellan övernaturligt och naturligt, för båda sidorna är exakt lika mycket Gud. Det är Gud som har skapat naturen med all dess potential och alla dess möjligheter och så. Så jag ser evolutionär kreationism, som man ofta kallar det för idag, som är en möjlighet för den kristne att förhålla sig till. Den andra invändningen som ofta kommer upp är ju att evolution förutsätter död. Och det gör den, förutsätter ju biologisk död. Men det finns ingenting i Bibeln som utesluter biologisk död. Det som Bibeln talar om är ju att döden för människan kom in genom synden. Men intrycket i första Mosebok kapitel 1 är ju att Gud har skapat det här biologiska systemet som vi är en del av. Där växter dör och där det måste ha varit så att djur har dött. En elefant kan inte trampa omkring i ett helt liv utan att någonsin trampa ihjäl en skalbagge. Fåglarna måste ha haft någonting att äta, och de stora havsdjuren har väl någon gång öppnat gapet så att några plankton flöt in och försvann. Så jag skulle säga att det är nästan omöjligt att föreställa sig en värld utan biologisk död. Så det som Bibeln är tydlig med är ju att människan var avsedd att leva, och så länge hon höll sig till Gud så upprätthöll Gud hennes liv. Det är det som är, och nu glider vi in i kapitel 2, det är det som är poängen med livets träd. Att människan hade inte inneboende odödlighet, utan att Gud upprätthöll hennes liv symboliseras av att hon skulle äta av livets träd. Och när människan har brutit med Gud så drivs hon bort från livets träd, och då tar de naturliga processer som redan fanns i naturen tar över också människans liv. Jag tänker att det har att göra lite grann med hur mycket man bakar in i ordet evolutionsteori, därför att det finns ju ofta väldigt stora, som gemene man använder det, finns det väldigt stora metafysiska antaganden som egentligen inte har med biologin att göra, men att det, alla processerna är slumpmässiga, eller de är inte vägledda av något mål och så vidare och så. Börjar man baka in sådana saker som ju inte hör till naturvetenskap utan är metafysiska, de ligger utanför vetenskapens område, då kommer man in på frågan om världsbild. Kan de här processerna ha varit vägledda av någonting? Finns det något mål och så vidare? Det kan vara värt att fundera på när man diskuterar den här frågan. Att vad bakar vi in? Hur mycket bakar vi in i just ordet evolutionsteori? Vems evolutionsteori är det? Så att säga, vad ingår i det? Ja, men tack Martin, jag borde ha börjat där. Det är ju jätteviktigt att man definierar sina termer. Vad är det man avser? Och en ateistisk evolutionsteori är förstås på total kollisionskurs. Att tillvaron skulle ha kommit till slumpmässigt är ju på total kollisionskurs. Där är ordet spänning lite väl svagt. Ja, just det. Alltså, då är det så hårt crash som det bara kan. Men för den som tror på Gud så är tanken på att Gud skulle kunna använda processer i den naturen själv har skapat, den är liksom inte utesluten, utan det är en tankegång som man kan pröva. Kul, det kommer in mycket bra frågor här. Vi går vidare till Samuels fråga, och jag har scrollat ner i listan och sett att den har ett litet komplement där nere, men vi börjar uppifrån. Hej Stefan, hur ser du på att Nya Testamentet och inte minst Jesus tycks uppfatta första Mosebok, antar att menar kapitel 1 då, väldigt bokstavligt, till exempel i citatet från Markus 10:6. Men från skapelsens början gjorde Gud dem till man och kvinna, och Samuel lägger till lite längre ner här då. Han menar då att Jesus tycks placera människans skapelse i skapelsens början. Just det. Det första man ska säga är att om man tar Nya Testamentet som helhet så kommenterar det ju inte hur Gud skapat världen och när Gud skapat världen, utan det är ju hela tiden det grundläggande faktumet att Gud har skapat världen och är herre över världen och därför också en dag ska döma oss.
Och sen är det några som vill göra en grej av Markus. Nu ska vi se vilket kapitel var det, Markus? Kapitel 10, vers 6. Kapitel 10, ja, just det. Alltså att när det står så i skapelsens början att det ska förstås väldigt exakt som en tidsangivelse. Alltså att skapelsen har blivit till och så precis i skapelsens början och så vill man läsa in, ja, men det måste bara ha varit då max 5 dagar ungefär. Och det är en övertolkning av det uttrycket. Jesus citerar ju första Mosebok kapitel 1 i andra ställen, men citerar ju bara då allmänt, har ni inte läst att Gud från början, alltså när livet blev till, gjorde de till man och kvinna. Och jag finner ingen anledning att läsa Markus på något annat sätt än att det bara betyder alltså att Gud från början, innan det gick fel, innan syndafallet, gjorde människan till man och kvinna. Det är ingen tidsangivelse hur tidigt i skapelseprocessen. För det är ju faktiskt så att människan skapas allra sist i skapelseprocessen. Så vill man liksom hålla på att läsa in kronologi så blir det väldigt konstigt. Alltså om det här skulle vara en tidsangivelse. För då är faktiskt, då skulle Jesus ha sagt, har ni inte läst att Gud skapade människan sist i skapelsen? Och det tycker jag visar att det är liksom ett felaktigt sätt att läsa det istället. Det är att försöka pressa ut någonting ur den texten som inte finns där. Första ordet i den meningen är ju men. Och det blir ganska tydligt att det är en kontrast här som har att göra med skapelsens början kontra nu tillståndet i Mose lag när mänskligheten har hårda hjärtan. Vilket är bakgrunden till den här situationen där vi å ena sidan har Guds syfte i skapelsen med äktenskapet och å andra sidan skilsmässolagar. Det tycks ju vara liksom den kontrasten som verkligen Jesus är ute efter här. Ja, så är det ju. De kommer ju och vill diskutera Mose och skilsmässolagar, alltså någonting som har introducerats på grund av syndens inträde i världen. Och det är då som Jesus för samtal tillbaka. Men låt oss nu tänka på hur det var innan syndafallet, hur det var när Gud skapade människan vid skapelsens början i den meningen. Precis. Mm. Jättebra, tack Samuel, bra fråga. Fråga från Andreas nu, 6:e versen. Så då är vi tillbaka i första Mosebok 1. Från Svenska folkbibeln. Gud sa, mitt i vattnet ska finnas ett valv som skiljer vatten från vatten. Hur tolkar du valvet? Vatten som skiljs från vatten låter som att det ska finnas vatten ovanför himlavalvet. Tycks finnas paralleller till en antik världsbild. Har du några kommentarer kring det? Ja, om man tänker den antika världsbilden, hur människor genom historien har uppfattat tillvaron, så har man ju noterat att det finns vatten på jorden, alltså det finns sjöar och floder och hav, och så finns det ju källor som bryter fram från jorden, alltså att det finns vatten under oss också på en del ställen. Och sen så har man ju sett att det kommer vatten från himlen, att det regnar. Och det är klart att man har inte haft vår naturvetenskapliga förståelse av hur det fungerar, att det i verkligheten är vatten från jorden som avdunstar och kommer upp i atmosfären och regnar ner. Och därför hade man ju en förståelse av att det finns vatten där uppe, och det är det vattnet som emellanåt regnar ner, och så ibland regnar ner i kaotisk form så vi får översvämningar och det blir ödeläggelse, men som generellt sett regnar ner och är livgivande. Och jag tolkar inte den här versen på något annat sätt än att texten beskriver det som vi människor vet om, alltså att det finns vatten här på jorden och under oss, och det finns vatten ovanför oss som kommer ner i form av regn. Och i den här kulturen så talar man om det som ett valv. Därför att det regnar ju inte alltid, det är inte ett generellt flöde som en flod som är hela tiden rinner fram, utan på något sätt hålls ju det vattnet tillbaka och så ibland så släpps det ner.
Så jag gör ingenting mer av det än att det är, om jag skulle uttrycka det på ett mer modernt sätt, att Gud skilde hav och jord och atmosfären, eller havet och atmosfären åt, så att vi får vatten på två ställen. Och sen frilägger han då jorden här nere så vi får hav och land, och så kommer vattnet att bevattna jorden. Mm. Fint. Nästa fråga kommer från Henrik. Så vi fortsätter jobba med att observera detaljer i texten här då. Enligt en vanlig tolkningstradition så menar man att text tolkar text. Kan vi kommentera i sig, men Henrik undrar då konkret, finns det några exempel på andra bibelställen i Gamla testamentet där yom, det hebreiska ordet för dag, används tillsammans med siffror, första, andra och så vidare, dagen, eller där morgonkväll finns med utan att det syftar på ett normalt 24 timmars dygn? Det är ju alltså, har att göra med frågan, kan yom användas för att beteckna en längre period än ett dygn? Själva ordet yom isolerat används på flera olika ställen, på flera olika sätt, och gör det faktiskt också i den här texten, används det på åtminstone tre olika sätt. Alltså yom används om dag, alltså dagtid, den ljusa delen av dagen, det används om hela dygnet, och yom används om hela tidsperioden, alla de sju dagarna. Alltså den tid när Gud skapade. Så yom är ett tidsbegrepp som normalt sett betyder dag, men som har flera andra betydelser. Och det, om man sen sätter en mängd specifikationer framför sig, så tydliggör ju det betydelsen. Så jag har ju hela tiden talat om de sju dagarna här. Här är de numrerade, här är det morgon och afton. Så jag tror inte att det står för någonting annat än dag. Men det behöver inte betyda att Bibeln hävdar att allting har kommit till på 24 timmars dagar. Alltså det här kan ju vara en litterär text som under det litterära greppet av en vecka där Gud arbetar sex dagar och vilar den sjunde, ger oss teologin om Gud som skapare och om den här skapelsen. Så jag håller med, jag gissar att du som skriver frågan är ungjordskreationist. Det vet jag inte, men jag gissar det på formuleringen. Och jag håller ju med er när ni kritiserar dem som säger, ja men själva texten i sig kan betyda långa tidsperioder. Nej, det tycker jag inte alls. Själva texten handlar ju om sju dagar, där sex av dagarna har morgon och afton. Den sjunde har varken morgon eller afton, har inget slut och så, men sex av dagarna har det. Så det handlar om sex dagar. Men det behöver inte betyda att anspråket i texten är att det är sex 24 timmars dagar. Så man kan ju använda bildspråk och litterära stilgrepp för att kommunicera saker. Mm. Ja, fortsätter komma in. Wow, massa frågor här. Okay. Jag har inte hunnit läsa alla, så jag vet inte om alla är bra, men det är bra att det kommer in frågor. Absolut. Och många av dem är väldigt bra. Till exempel den här från Johan. Det är ju en hel del i skapelseberättelsen som stämmer med vetenskapen. Till exempel att det började med djur i vattnet. Det är inte av betydelse. Ja, det blir ju den här frågan, alltså ska vi läsa Bibelns texter som naturvetenskaplig information? Och jag är ganska tveksam till det, för det, vi får det ohyggligt jobbigt. För en massa texter måste vi då säga, nej, det här ska vi absolut inte läsa som naturvetenskaplig information. Och sen plötsligt dyker det upp en text som vi tycker funkar, och då väljer vi att den ska vi liksom läsa så. Det blir, tycker jag, ett godtyckligt sätt att läsa Bibeln. Jag uppfattar det mer som att Gud har gett oss uppdraget att lära oss förstå den här världen. Och vi har kommit en bra bit på vägen i det naturvetenskapliga arbetet. Vi har inte varit involverade, men vi som mänsklighet
i att förstå åtminstone delar av den natur Gud har skapat. Guds uppenbarelse, den berör framförallt andra områden. Sen kan det finnas saker så där det tangerar varandra. Och det är klart att jag begränsar inte vilka områden Gud har rätt att uttala sig om. Han vet allting och han kan uttala sig om vilka områden han vill. Och det är klart att om du tar Big Bang-teorin så kan man säga att ja, men här blir en intressant liksom, konversation mellan kristen tro som alltid har sagt universum är inte evigt och så Big Bang-teorin som säger universum är inte evigt. Men jag skulle inte säga, nej, men titta här, vi hittar Big Bang-teorin i första Mosebok. Nej, det gör vi inte. Däremot så hittar vi tanken att universum är inte evigt. Det är Gud som är evig och han har utan att använda något förut existerande material låtit detta universum bli till ur ingenting bara genom sitt ord. Och då kan man säga att på just den punkten kan vi ha en intressant konversation med modern naturvetenskap. Men eftersom jag tycker att den här texten har så mycket konstnärliga och litterära aspekter så är jag försiktig med att liksom då ta en viss sak. Ja, men titta här, det börjar i vattnet eller så. Det är klart man kan notera att här finns en sekvens som där det finns en viss sorts överensstämmelse med modern naturvetenskap när det gäller sekvensen. Men jag är inte säker på att det fortfarande att det är rätt sätt att läsa själva texten. Vi går vidare till nästa fråga från Leif. Blir inte hela biten med Adam och Eva, kunskapens och livets träd, bara sagor om man tror på evolutionsteorin? Faller inte hela grunden då med syndafallet och varför Jesus behövde dö på korset? Ja, i så fall är det ju allvarligt. Och det är ju en del som tänker så. Nu ska vi notera här att vi har studerat första Mosebok kapitel 1. Och där finns ingen Adam och Eva, står inte hur många människor Gud skapade. Och där finns inget livets träd och inget kunskapens träd och inget syndafall. Så vi har inte berört det. Utan det skulle vi behöva ha ett nytt Apologia Live om kanske, om man skulle göra det där seriöst. Men om jag bara ska svara kortfattat. Det finns en del som förstår evolutionen på det sättet att det omöjliggör en historisk Adam och Eva och ett historiskt syndafall. Och därmed som sänker hela den kristna tron. Och det är ju omöjligt för en kristen att dra iväg åt det hållet. Då kan man lika bra lämna den kristna tron så att säga. Däremot så är det fullt möjligt att som bibeltroende kristen tänka så här att det är Gud som har skapat världen. Han har använt processer som han själv har skapat och han hade ett mål med den utveckling som har skett. När det vid ett visst tillfälle har funnits varelser med vår hjärnvolym och vår kropp så har Gud valt att uppgradera två av de individerna och göra dem till sin avbild och från den punkten säga nu är ni människor som ska ta emot min kärlek, som ska lyda mig och som ska härska över resten av skapelsen. Alltså att de varelser som fanns innan där var inte människor i biblisk mening, även om de anatomiskt och när det gäller skallens och så kunde vara lika eller identiska. Så kan ju Gud ha startat mänskligheten vid en sådan punkt med två människor. Och det är inte uteslutet utifrån modern genetisk forskning och så. Och sen att de två har valt att göra uppror mot Gud, att det har skett ett syndafall och att det därför behövs en frälsningshistoria och en frälsare. Så det är möjligt att kombinera ett evolutionärt perspektiv med den stora kristna bilden. Och här tycker jag att man kan tycka då att det är ett dåligt alternativ och så, men man kan absolut inte säga att en bibeltroende kristen inte kan ha det. John Stott, en av den evangelikala världens främsta ledare, han tänkte så. Timothy Keller, en idag världens främsta kristna ledare,
Båda har ett obrutet förtroende för Bibeln som Guds ord, som inspirerat av Gud, som ofelbart, och man tror på ett historiskt Adam och Eva, ett historiskt syndafall och på en verklig frälsning i Jesu död. Så även om man skulle tycka att det är ett dåligt alternativ, så är det rent sakligt sett, måste man säga, jo, det finns bibeltroende kristna som har det perspektivet. Sebastian frågar, vad tänker du kring John Waltons teori? Du nämnde John Walton lite grann. Vad tänker du om hans teori att skapelseberättelsen beskriver tillkomsten av funktioner och inte tillkomsten av den materiella? Du kanske får förklara lite grann vad det betyder först innan du säger bu eller bä. John Walton har orsakat mycket uppmärksamhet genom sin GT-forskning. Han är väldigt skicklig, han är alltid intressant att läsa. Och han har då drivit den tankegången att första Mosebok inte handlar om att egentligen att någonting materiellt blir till som inte fanns till innan, utan att Gud ger allting dess rätta funktion. Så han har liksom en funktionell förståelse. Det är en punkt där han har blivit kritiserad, och jag håller absolut inte med honom, utan tycker det är uppenbart att skapelseberättelsen både innehåller att Gud skapar någonting som blir till, som inte fanns till innan, och att Gud sen ger det sin rätta funktion. Om ni vill lyssna på kritik av John Walton på den här punkten, så finns det ett ganska nytt YouTube-klipp med William Lane Craig där han kritiserar John Walton. Ni kan lyssna till John Lennox eller om ni läser boken Seven Days That Divide the World. Han har ett appendix där han kritiserar John Walton. Och det är ganska många GT-exegeter som säger John Walton, han har hittat en sak här som det ligger någonting i. Det har ofta varit underbetonat, den funktionella sidan. Men han blir alldeles för ensidig och spelar ut emot den materiella sidan, att någonting också skulle bli till som inte fanns till innan. Och jag instämmer helt och hållet i den kritiken. Men här är ju en viktig punkt att man kan ju lära sig någonting av en person som har helt rätt på ett visst område, och sen säga nej, men jag följer inte med den personen i den frågan eller på det området. Där tror jag den personen har fel. Ungefär som jag gissar att en del av er tänker just ikväll av mig. Men då hoppas jag att ni inte avvisar allt jag har sagt, utan att man kan göra den sortens distinktioner, att det liksom, det ligger någonting i det där, fast på den punkten så tycker jag inte att det där är den bästa tolkningen. Henrik frågar, du säger att författaren har strukturerat texten. Skulle det inte lika gärna kunna vara Gud som inspirerat författaren så att den får den struktur som den har? Pekar till exempel inte förekomsten av 7-talet på gudomlig inspiration? Jo, det skulle man kunna säga, men jag tycker nog att det finns en poäng att hedra författarna. Alltså man kan tänka på Paulus i första Korinthierbrevet 13, kärlekens höga visa, den fantastiska orden om kärleken. Och det är klart man skulle kunna säga att Paulus hade aldrig klarat av att skriva något sånt, han måste ha fått det direkt från Gud. Men jag tycker att det är lite taskigt och lite ogrundat. För det är ju inte konstigt ifall Gud, när han har utvalt människor som ska förmedla hans ord, att han i ett antal fall har valt personer som har haft exceptionella begåvningar. Också när de har fått det här uppdraget också har överlåtit sig åt uppdraget med en hängivenhet, liksom bortom det alldeles vanliga. Så visst, jag tror att Gud inspirerade Paulus till första Korinthierbrevet 13 och författaren till första Mosebok till det här fantastiska, men inte på det sättet att de var några litterära slöfockar och så gav Gud dem det här fantastiska materialet liksom från oben, utan jag tänker mig snarare att Gud har gett dem kreativ artistisk förmåga, de har använt det till sin yttersta gräns, och i den processen har de också varit inspirerade av Gud. Ungefär som konstnärer säger när de har gjort något av sin största verk, det där bara kom till mig. Det är precis som de,
när de har gjort sitt allra bästa verk, så erkänner de att jag visste vad jag som skrev det, och vi som lyssnar kan ju höra, ja, men det där är ju, det är liksom den kompositören, när den kompositören är som bäst. Och samtidigt så känner de ju ofta att det där bara kom till mig någonstans ifrån. Ja, just det, säger vi då. Det finns en källa till skönhet och kreativitet och så. Och lite åt det hållet skulle jag tänka om de här sakerna. Att inte spela ut mänskligt författarskap mot gudomligt, helt enkelt. De kan överlappa och inte, det är inte ett nollsummespel liksom. Mm. All right. Annika för oss tillbaka till frågan här om Adam och Eva som historiska personer och lite grann hur det där kan ha sett ut. Har alla människor och folkslag utgått från Adam och Eva? Ja, det är ju den bilden som man vi får i Bibeln, och man kan tänka på ett ord som Paulus i Apostlagärningarna 17, han talar om det. Här finns, alltså man kan vara öppen för tankegången på någon sorts kollektiv identitet. Det är lite svårt för oss individualistiska europeer och nordbor och tänka. Men det finns ju ganska mycket av sånt där tänkande i antiken, av ett kollektivt tänkande. Jag vet inte om ni har noterat det, att om man läser i första Mosebok kapitel 4 så är det ju lite förvånande att Kain är rädd för att bli ihjälslagen. Vilka människor är det han är rädd för att bli ihjälslagen av? Det skulle i så fall kunna vara hans syskon, om han är den enda personen. Men det är precis som det finns fler personer där som det inte riktigt exakt har berättats om. Så här skulle jag nog ha Augustinus attityd och säga att här finns en del saker som man kan hålla öppet. Samtidigt som jag vill hålla fast vid den här tanken, vi är en mänsklighet som är Guds avbilder. Det är därför alla människor har ett unikt människovärde. Vi har liksom inte, vi har inte olika ursprung så att säga, vi har ett gemensamt ursprung, och vi har ett gemensamt problem, att vi har brutit med Gud och vi har en skuld inför Gud, och därför så behövs det en och samma räddning för alla människor. Mm. Men det man kan vara öppen för är ju, var det så att Adam och Eva var någon sorts överhuvud för en grupp av människor som de representerade och som som de representerade, som genom att Gud hade utvalt Adam och Eva så höjdes de upp till samma nivå, och genom att Adam och Eva föll så föll de ner till samma nivå. Jag säger inte att det är så, men jag vill inte vara för dogmatisk i sådana frågor. Mm. Om ni söker på biologos, det är ju de som står för evolutionär kreationism. Och där finns allt möjligt sorts material. Det finns en del som jag inte håller med om. Det finns också väldigt intressant material. Där ligger en mycket stimulerande artikel av Timothy Keller om den historiska Adam. Så om du söker på The Historical Adam och Timothy Keller och biologos, så är jag ganska säker på att du hittar den artikeln. Och han diskuterar de här frågorna, tycker jag, på ett intressant sätt. Mm. Vi börjar närma oss kvällens slut. Det är 12 frågor kvar i listan. Jag har bestämt att vi hinner med 2 av dem till, och jag har bestämt vilka 2. Och då tänkte jag först ta Hennings fråga här. Är det just det här avsnittet som kapitel 1 till 2, vers 3 då, som utmärks av den här strukturen? Alltså, händer det någonting sen då? Övergår texten i ny stil utan sådana mönster från kapitel 2, vers 4 och framåt? Ja, det händer verkligen någonting. Alltså från kapitel 2 och det som man ofta kallar då för den andra skapelseberättelsen, så är stilen helt annorlunda. Nu är det inte längre universellt och globalt. Det är inte högstämt och majestätiskt, utan nu är det barnsligt och lekfullt. Vi befinner oss nere på jorden. Vi får en konkret plats mellan dem och de floderna, mellan dem och de länderna. Det är väldigt antropomorft.
Gud vandrar i trädgården, Gud formar som med sina händer, fast Gud inte har några händer. Människan, han plockar ut ett ben ur Adam och fyller igen och formar kvinnan. Du har vad jag tror är symboler, kunskapens träd på gott och ont. För sådana träd finns ju inte som, eller livets träd som ger evigt liv. Så det är en helt annan sorts text, helt annan litterär stil, och den måste läsas på ett annat sätt. Jag brukar likna den vid naivistisk konst. Och om du inte vet vad det är så kan du googla det. Det är ju när skickliga konstnärer målar på ett barnsligt sätt med lite förvrängda proportioner. Men väldigt medvetet för att få fram en effekt. Och det tror jag författaren till kapitel 2 har gjort. Så kapitel 2 och 3 och faktiskt vidare sen är mycket mer i samma stil, men framförallt kapitel 2 och 3 bryter av mot kapitel 1 väldigt tydligt. Mm. Vi ska väl säga också, vi har ju på gång en ny bok om den historiska Adam och Eva. 4 olika synsätt bland kristna. Precis som boken om skapelse och evolution, där vi har haft företrädare från 4 olika synsätt, så kommer vi att ge ut en bok om den historiska Adam och Eva med olika kristna synsätt, olika bibliskt möjliga synsätt. Mm. Så är ni intresserad av just Adam och Eva så ska ni hålla utkik efter den boken. Den kan nog bli mycket intressant. Precis. En sista fråga, och då blev jag personligen nyfiken på den här, Stefan. Finns det någon antydning på att man tolkat första Mosebok 1 bokstavligt eller ja, på andra sätt innan Jesus? Helt enkelt lite grann, du har nämnt Augustinus och sådär. Om vi går ännu längre tillbaka till tiden mellan att första Mosebok 1 skrevs och att Jesus kom. Vad vet vi om tolkningshistoria där? Det får jag säga att jag vet ganska lite om den judiska tolkningshistorien fram till Jesus. Däremot så efter Jesus så finns det en judisk filosof, så det är fortfarande judendom då, filosofen Philo, han är samtida med Paulus. Han skriver om första Mosebok och han tolkar det inte bokstavligt. Så vid Jesu tid så tolkade inte alla judar det bokstavligt. Och sen kan vi säga att det är flera av kyrkofäderna som diskuterar första Mosebok kapitel 1 och som inte tolkade bokstavligt. Bland annat därför att som Augustinus han ser det här med att Gud vilar. Ja, men det kan inte vara bokstavligt, Gud behöver inte vila. Den här texten måste förstås på ett annat sätt. Och sen ser han att dag och natt finns innan solen är på plats. Men det finns inte dag och natt på jorden innan solen är på plats. Det här verkar inte vara en bokstavlig kronologisk. Och det är flera av kyrkofäderna som diskuterar det här och kommer fram till att man ska inte förstå kapitlet bokstavligt. Och sen finns det förstås många genom historien som har tolkat det bokstavligt. Men det här är då en fråga där det har delat sig bland kristna, inte bara efter det att evolutionsläran och modern naturvetenskap har dykt upp, och det är en ganska viktig punkt, utan här har det delat sig bland kristna långt innan man tänkte en enda tanke om sånt, utan man läste bara texten. Och då har det funnits teologer som har fångat upp det här som jag har försökt presentera idag, alltså att texten ger ifrån sig signaler som tyder på att den inte ska förstås som en strikt bokstavlig, vanlig kronologisk historisk text. Så det synsättet är alltså inte någon sorts respons på Darwin eller någonting sånt där. Utan det är ett synsätt som är grundat i fenomen i själva texten.